Så, i min förra film här så skapade jag en QR-kod. Den har jag kvar uppe här på min skärm som ni ser. Men för att kunna scanna den då så behöver man en QR-kod-scanner. Och jag har min iPad här. Som jag har en app här som heter QR Reader. Den precis samma app finns till iPhone också. Jag startar den. Den kostar ingenting heller, den är gratis. Den kommer att begära åtkomst till kameran. Och den måste den få. Och då ser ni att det är alltså kameran som används. Jag sätter helt enkelt ramen som ni ser. Scannar jag koden med. Klick så är det. Det går jättesnabbt. Så kommer automatiskt länken upp som jag har länkat till i QR-koden. Så enkelt är det alltså att scanna en QR-kod.